Välkommen till Vi vill bidra. Vill du att din organisation ska arbeta praktiskt med inkludering? Då kan Vi vill bidra vara någonting för er. Vi vill bidra är en modell för personer med komplexa funktionsnedsättningar och som har personlig assistans, så att de kan bidra utifrån sina förmågor och intressen i arbetslivet. Vi tittar på människors förmågor istället för begränsningar. Och hur går det till? Du kontaktar mig eller någon av våra duktiga handledare. De kommer att hjälpa till att matcha rätt person till rätt arbetsplats och uppgift. Det finns ju flera positiva uppsidor med Vi vill bidra-modellen. En är ju att eftersom alla deltagare alltid har sin personliga assistent med sig, behövs det ingen aktiv hjälp av någon av er från arbetsplatsen under arbetstiden de är där. Om du inte riktigt vet vilka arbetsuppgifter som kan fungera, prata med oss så ser vi över möjligheterna tillsammans. Det är viktigt att arbetsuppgiften är tydlig och har en klar början och ett klart slut. Ja. Ja. Och så den är åt det hållet då. Ja! Ja! Toppen! Vad kräver det av din organisation? Kommer det bli en belastning? Vårt sätt att arbeta innebär att deltagaren med sin assistent är självgående efter introduktion. Handledaren följer upp arbetet, kollar om allt går bra, om någonting behöver förändras eller justeras. Och självklart finns vi där för eventuella frågor som kommer upp längs vägen. Ja, visa det. Jag är Maria Eriksson, ägare av klädbutiken Kompis i Mora. Och Mimmis kontaktperson. Ja, vi har varit kontaktade av Jonas, hennes kontaktperson. Och frågade om Mimmi fick komma hit och jobba lite. Och hon är ju så himla intresserad av kläder. Så vi tyckte att det skulle vara väldigt roligt att ha henne här. För oss betyder det väldigt mycket. För vi kan skapa meningslös syssla för en annan individ. Och den hjälp vi får är ju faktiskt bra hjälp också. För det städas i hyllor och plockas tillbaka grejer och får den hjälp. Och det är bra det också, det är viktigt. Jag fick höra talas om Vi vill bidra och var lite nyfiken. Och förstod någonstans att i mitt uppdrag som mångfaldschef så här var ett diskrimineringsområde som jag inte hade tittat på så mycket. Det handlar inte om kvinnor och män, det handlar inte om ifall man är gay eller inte gay, utan det handlar helt enkelt om att man vill ha en kultur där alla känner sig välkomna oavsett. Det är kompetens och det är vad man kan göra för skillnad som är det viktiga och inte vem man är som person. Nu har vi avgränsat oss till två, tror jag, arbetsuppgifter och det har räckt hittills, men vi har... Om ni skulle vilja göra mer, eller om ni skulle vilja göra mer, så finns det en lista att ta av. Den känslan som han förmedlar och kommer med till oss är att han lyfter taket lite ytterligare. Han bidrar till en inkluderande miljö för att han visar att det finns en plats för många olika typer av individer. Och genom att släppa in Ronny här och låta honom vara en del av vår grupp på HP, så tycker jag att vi på ett väldigt naturligt och bra sätt får en helt annan känsla oss emellan. Och vad kostar det? Det är kostnadsfritt. Det du gör är att öppna dörrarna för inkludering och du kommer att få mycket tillbaka. Vår vision är att fler ska kunna bidra i arbetslivet enligt vår modell. Vi vet att mångfald och inkludering ger stora positiva effekter, både privat och i arbetslivet.